Hallori! För några dagar sedan så fick jag en snap av en person som frågade om jag inte kunde göra en video när jag försöker se mitt förra ansikte från mitt förra liv. Och jag bara, hur ska jag kunna göra det här? Och så skickade hon en instruktion till mig hur man gör för att kunna se hur man ser ut i sitt förra liv. Och jag bara, well, okej, okay, då kör vi! Vad man ska göra är att man ska ta ett stearinljus, hålla det i sin högra hand och gå in i badrummet. Sen ska man släcka belysningen och tända stearinljuset. Och så ska man ställa sig framför spegeln och så tittar man på sitt ansikte och så håller man upp ljuset så man ser sitt ansikte väldigt tydligt då. Och så ska man se djupt och stilla in i vänster öga och koncentrera sig på pupillen och liksom man ska ha ögat så stilla man bara kan. Sen ska man andas lugnt och skönt och hamna i djupandning. Sen ska man bara fortsätta kolla på ansiktet i spegelbilden. Och sen så ska det komma fram ansiktsbilder från tidigare liv. Och det kan växla mellan massa ansikten eller så kan det bara vara typ ett. Och det beror ju på hur många liv man har haft innan och vem man var och ja. Det ska i alla fall bli intressant att se ifall detta funkar. För jag vet ju att jag har haft ett tidigare liv. Ni kan kolla på den videon här om ni vill det. Men jag tycker vi kör igång med den här grejen direkt och se om det funkar. Så, då står jag här och det enda jag har tänt just nu är min studiolampa. Och ja, förresten, jag är inte i mitt badrum för att det är liksom ljust ute och detta är det enda rummet jag kan få helt kolsvart. För att sen ikväll så kommer min mamma och hennes man hem. Så då kan jag inte köra det. För det är pinsamt att spela in när folk är hemma, okej? Okay. Men det borde väl inte spela någon fucking roll vilket rum man är i. Vi kör. Tänder vi. Throwback till the midnight game. Man ska hålla ljuset i höger och då får ni vara i vänster. Nu ska vänstra ögat fokusera på sig och högra ska ha lite på hela ansiktet. Så. Okej. Det händer ingenting, jag vet inte om jag gör fel. Alltså mina ögon hamnar ju liksom ur fokus. Det blir liksom suddigt så här när jag kollar. Och då känns det som att ansiktet förändras. Men jag är tvungen att blinka. Och ja, för att det gör fett ont i ögonen om jag inte får blinka. Och när jag blinkar så försvinner den här ofokusen. Och jag vet inte om grejen är att jag måste ha ofokus jättelänge. Om ni fattar vad jag menar. Alltså vi fan vad läbbigt det är att stå och kolla på sig själv så här i spegeln. Man tänker alltid till slut bara, vem fan är du? Oj, sorry. Nej, alltså jag vet inte, jag ser verkligen inget speciellt. För jag vet att den här personen jag skrev med, den hade sett en annan människa när den hade gjort det här. Så att jag kanske gör fel. Eller så kan det bara funka för vissa personer, vissa som kanske har förmågan att se sitt förra liv. Man vet ju aldrig. I'm back. Ja, det funkade inte för mig, vilket var tråkigt. Men det var lite så att det kändes som att ansiktet skulle förvränga sig. Men det var ju för att man kollade så pass länge på sig själv. Och jag var tvungen att blinka, alltså fan. Men ja, det hade varit skitkul om ni hade försökt att göra det här hemma. Och sen kommentera i kommentarsfältet hur det gick för er. För som sagt, den personen jag skrev innan, det funkade för den. Så kanske det funkar för någon av er där ute också. För det kan vara vissa som kan göra det. Så prova att kommentera och ja. Så hörs vi och syns i nästa video. Hoppas du gillar denna och glöm inte att du är bäst och att jag älskar dig. Hejdå!